Oh shit, this is scary. Här, jag undrar om jag filmar. Filmar jag? Ja, det är. Det är läskigaste tunnen jag har varit inne i. Nu är du rädd, nu är du rädd. Det är läskigt. Läskigt. Filma med dig. Nej. Det är långt in och det ligger någonting där inne. Det här är liksom... Det här är en skumbåt. Det är en katamaran typ. We're screwed. We're screwed. Alltså det är mycket större när man åker båt in. Det är liksom större. Jag vet inte. Det är jävla skrivet. Det är jävla skrivet. Tänk om man kommer med Kalashnikov och bara Kalashnikov. Jag åker in den här tunneln på ett annat sätt och lägger på båten. Då kom det fräfra springande på kajen. Nej. Vart fräfra? Det var när det fortfarande var så här. Bara bikini. Tänk om vi går på grund nu. Här inne liksom. Nej, jo, men jag är. Vi står på ekologen. Pages. Pages. Det ligger någonting på botten. Våga titta på den här. Nej, lägg av, snälla, lägg av. Men käften. 6,4 meters ljus. 6,3, det blir grundare, Alexander. Det är ett lik. Alltså, shit. Det här är roligt att det är ett frågetecken på vår... Ja, men vi är inne i berget, så funkar det lika bäst. Sunkigt. Det är skumma grejer de håller på med. Det är lite militärbåtar och grejer här inne. Filmar du hela tiden nu? Ja. Ja, det är bra. Jag kan göra en YouTube då. Ja. This is scary shit. So you people in America understand me. Stupid American. Jävla kompis. Ja, där ligger den här bevakningsbåten. Den är flagget. Så, bevakning. Och det är polisen eller någonting. Vad är det för något? FOIR. Vad är det för något? Försvaret. Det här kommer läskiga grejer. Nej, skojar du med mig? Jag kan inte vända dig. Från vart? Ja. Backa liksom. Backa med dig.